Ja, döv eller blind. Vad väljer du? Om jag var döv eller blind? Om du... Nej, ja, vilket väljer du? Det är Jag tar också döv. klurigt. Vill du vara döv? Man vill se. Ja, jag tar det också. Äta ditt eget bajs eller äta ditt eget örongods? Örat. Lika mycket alltså som en bajskorv. Oj, vad mycket. Hur ska man ens få fram det? Man måste ta upp så här. Lika rimligt. Det är som att du kommer ställas inför den riktiga frågan. Nej, Nej. jag vill att det ska finnas någon typ av trovärdighet i det här. Att din ena fot, Ja, den här. ja, att den var lika stor som det här bordet. Eller att du var gift med Mr. Christmas. Nej men gud, jag tar foten. Okej, du då? Kör du då. Nu vill jag ha Mr. Christmas, en. hans tånaglar. Ja, ska du bolla ihop och du älskar ju snusa till en snus under läppen. Jag tar det, jag väljer det. Nej, säg. Eller i 20 minuter slicka på hans förhårdnader. Nej, fy fan! Fy fan! Ja. Hur länge måste jag ha den inne? En kvart. Eller slicka en kvart. Åh, gud, jag mår illa. Ja. Och jag tar naglarna. Ja, jag tror det är bättre.